Girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say boy, let's not talk too much. Hej hej, idag tänkte jag att jag ska göra en jätterolig video. Och idag kommer jag göra mitt första samarbete. Jag får inte betalt för att göra det här, men jag fick hem den här produkten helt gratis. Och det här företaget heter, ska vi säga, Carbon Coco. Och det är ett australienskt företag som håller på med naturliga tandblekningsprodukter. Och det här företagets reklam kommer upp varenda gång jag går in på Facebook och Instagram. Alltså, så kommer deras små videos och allt möjligt. Så jag kände att det här vill jag verkligen prova. Och de mejlade mig nu i mitten av sommaren, mitten av juni kanske. Och frågade om jag ville testa deras produkter. Och jag sa, ja visst, självklart liksom. Så de skickade dem till mig och det tog ganska lång tid faktiskt. Det tog typ nästan 3 veckor tror jag, om inte mer. Men det kom ändå från Australien, så det är väl kanske inte jättekonstigt. Men ja, jag är jättetaggad på att prova deras produkter. Och det sättet som jag fick hem är deras Ultimate Carbon Kit heter det. Det kostar vanligtvis 69,90 australienska dollar antar jag. Och nu, för jag tror de var dollar, hoppas jag. Och nu kostar det 59,90. Så det är ändå 10 dollars skillnad. Och jag har faktiskt en rabattkod som är engångspriset 20, så får ni även 20% rabatt. Så om ni är sugna på att checka ut någonting så är det bara att använda min kod engångspriset 20, så får ni som sagt 20% rabatt. Men nu tänkte jag att jag ska använda min lilla fusklapp här och läsa lite om dem. Deras produkter är godkända av både läkare och tandläkare. Det är gratis frakt världen runt. Inte djurtestat, så det är ett stort plus. Och sen deras produkter är 100% naturliga. De skyddar emaljen. Pudret är väldigt fint litet puder. Det reducerar plack. Det ljusar upp ditt leende, det skyddar friskt tandkött, det avgiftar munnen, stod det på deras hemsida. Så jag antar att det tar bort här basiller och basiluskor och sånt. Det ger en fräschare andedräkt, det tar bort fläckar på tänderna och det dödar bakterier på ett naturligt sätt. Det jag fick hem ser ut så här. Kommer en liten plastpåse, ska vi se. Då tar jag upp det. Så det man får i det här Ultimate Carbon Kit är då en sån här tungskrapa. Och tungskrapor är väl alltid bra att ha. Så en blå, typ fint. Sen får man även med en tandborste. Jag ska se om det står speciellt den här tandborsten. Toothbrush with bamboo bristles. Så det är alltså bambustrån. Men det ser ut så här, bara en blå tandborste. Sen får man med också det här charcoal powder som då är Natural Teeth Whitening Original står det. Och det är bara ett sånt här svart koligt puder som man ska borsta på tänderna i 3 minuter. Och efter man har tagit det så ska man självklart borsta ut och liksom med vatten och sånt där. Och då ska man ta deras tandkräm efter det också i 3 minuter. Och det här är deras Spearmint Carbon Coco Activated Charcoal Toothpaste. Så spearmint, och det borde ju vara ganska fräscht och bra för andedräkten också. Så den får man också med. Och sen får man även med en lapp. Där det står hur man ska använda. Vilket är bra. För sånt tycker jag är positivt när de skickar med sånt. Och så får man även en liten påse. Det var generöst. Men ja, det var allting jag fick. Så här bredvid mig har jag även ett glas vatten. Och ett glas jag kan spotta ut kolen sen när jag har använt det. Så jag kommer också ha filmat sådana här före- och efterbilder av mina tänder. Så ni ska bli någon skillnad. Och jag tror man ska använda det här i 2 veckor för att liksom få som mest resultat. Ja, jag känner mig ganska beredd på att prova. Jag är väldigt spänd på att se om det faktiskt funkar eller inte. Men ja, jag tycker vi sätter igång. Så om man kollar på den här lappen då. Så det första man ska göra är att blöta ner tandborsten och sen doppa den i det här pudret. Så jag tänkte att jag ska öppna den nu. Ja, det är ju jättemycket sånt där. Jag vet inte hur mycket ni ser, det ser ju tomt ut. Alltså det är helt svart. Med massa svart charcoal powder. Så. Och självklart tandborsten. Så då ska jag alltså blöta ner tandborsten i vatten. Så jag kommer doppa det i mitt
vattenglas här. Så gör jag så. Och så doppar jag här i pudret. Så. Jag kanske ska ta, jag vet inte hur jag ska ha. Så. Vi kör på det, det är säkert bra. Så då ska jag alltså borsta runt det här i min mun i 3 minuter. Så jag kommer sätta ett alarm, eller en sån här, ja ett alarm, på 3 minuter, en timer. Så. Så då tycker jag väl att vi sätter igång. Så, nu är jag borta klart. Inte så jättesnyggt kanske. Jag hoppas att det här försvinner nu. Okej. Okay. Det är så här. Jag ska ta en klunk. Ja, men nu ser det nog bättre ut. Det är bara lite svart runt munnen. Så jag tänker att jag ska bara gå lite snabbt in i badrummet och skölja bort det här. Så kommer jag alldeles strax tillbaka. Så nu är jag tillbaka och har sköljt mina... Eller ja, jag tog en klunk till med vatten och sköljde liksom. Och så gjorde jag det runt munnen, men... Så ser det ut nu i alla fall. Och nu ska jag sista steppet, eller sista steppet, sista steget. Och... ta tandborst, eller tandborst, ska jag självklart ha. Ta tandkrämen. Ska vi se om jag lyckas få upp. Okej, okay, ska vi se. Så. Tandkrämen ser ut så här. Det är nog en ganska stor tub. 80 gram är det. Så det är inte dåligt. Men då gör jag samma sak här. Jag blöter ner tandborsten, den är fortfarande blöt då. Men jag gör det helt säkert skull. Så, och sen så tar jag lite tandkräm, ska vi se om det sitter en sån här plupp här. Ja, nu är det, får vi ta av den också. Och jag kan säga nu att pudret, det smakade typ ingenting egentligen. Alltså det var verkligen otroligt smaklöst och det är väldigt positivt. Men det var ju liksom läskigt svart, så man kan ju tänka sig att det ska smaka pyton, men det smakade ingenting. Och det är ju väldigt positivt. Men tandkrämen luktar jättegott, luktar verkligen mint. Så nu tar vi på lite tandkräm. Ja, ta typ något sånt. Och nu är det samma sak här. Den ska vara... Jag ska hålla på och borsta i 3 minuter. Så då startar vi. Det här var jättefräsch. Den blir ju vit. Jag tror den ska bli svart. Coolt. Det ska bli väldigt kul att se sen före och efter bild. Men nu går jag tillbaka till badrummet och bara sköljer bort det här. Så kommer jag alldeles strax tillbaka. Så nu är jag tillbaka från badrummet och jag har sköljt och jag tog lite tandpetare mellan tänderna också bara för att få bort allt det svarta. Men alltså det känns ju väldigt, väldigt fräscht i munnen, men frågan är, alltså är det vitare? Det känns lite så, men samtidigt kan jag tro att det kan vara för att hjärnan tror att det ska vara vitare eftersom man har gjort det här. Men jag vet inte, det känns typ... Nu kollar jag i viewfinder, men... Det känns typ som en vitare, jag vet inte. Men det ska bli väldigt kul att sen se före och efter. Det ska bli superkul, men... Alltså, det känns typ som de är vitare. Och den här tandkrämen, den var jättefräsch. Och det var absolut ingen fel på smaken. Men jag blev lite förvånad som ni såg att tandkrämen var vit. Eftersom
själva tandkrämen kom ju ut svart, men den blev vit. Det är lite coolt ändå. Men, ja, tänderna känns fräscha. Så vi ska, ja, nej men nu är jag taggad på att se före och efter, före och efter videosarna. Men ja, jag hoppas verkligen att ni har gillat den här videon och glöm inte att om ni ska beställa så använd min kod EGOPRINCESSAN20 så får ni 20% rabatt på ert köp. Men jag hoppas verkligen att ni har gillat den här videon så hörs vi nästa. Hejdå! I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body.